Då är det dags för lite bakning här då, i den här livestreamen, och det tycker vi är viktigt. Det är viktigt att man får i sig näring och energin hålls uppe om man ska spela och så här umgås med varandra. Och då står jag här med en vindeg som vi håller på med också. Och det är ju då den här lamineringstekniken, att man blandar då en deg, vetedeg med matfett eller annat, och liksom lägger i lager så här på varann, för att få den här fluffigheten som just vinedegar har. Du är också du spelar också trummor i styrelsen. Ja. Ser du några likheter mellan bakning och ditt arbete som musiker, som trummis? Finns det gemensamma nämnare så? Ja, det kan vara så. Ibland liksom, entiteterna, om det kommer något som, om det är lite så här komplext, liksom svårt, då kanske man kanske bara vill gå in i musiken så här, och man kanske bara vill dra och knåda det så här. Musiken kanske kommer ner så här, och så blir det liksom så här. Så kanske det känns ibland. Så det kan jag tycka är väldigt likt så här, att musiken kommer och så knådar man och så bara släpper det ut. Så tycker jag. Då önskar jag välkommen tillbaka till del 2 här. Om vi kan sänka kameran lite så ska jag visa er i baket här. Om ni tittar på, jag håller på med vinerbröden här. Ni kanske undrar hur man gör den där gula gegget som är vinerbröden. Då ska jag visa här. Man separerar gulan i ett ägg så här. Och sen man häller fram och tillbaka så gulan. Och sen så lägger man bara det här ägget mitt i vinerbrödet så. Så. Så går det till. Och jag har glasyr och jag har choklad och lite gelé, gott. Så det är väl bara alldeles strax skjuts in i ugnen. Yay! De är klara nu. Jag ska bara hämta ut dem här. Får vi hänga med in i köket och titta lite? Nej. Det är så stökigt där. Det tycker jag inte. De var ganska bra tycker jag. Oj. Kolla vad fint. Ja, man